blev en seger och NOC bärgade en medalj till för föreningen. 60 minuter mot Rögle, en tuff intensiv match och väldigt målrik. Hur summerar du den här matchen? Jag tycker framförallt första perioden är riktigt, riktigt bra. Där tycker jag vi kommer ut och visar att vi är ett bättre lag än vad vi visade igår, tycker jag, mot Frölunda i semen. Spelar en bra hockey, tycker jag, med mycket energi och mycket fart och kanske ska göra något mål till där på den. Vi har 2-0 i alla fall och sen andra perioden blir lite väldigt svängig. Vi tar på oss ofantligt mycket utvisningar och Rögle effektiva powerplay. Så det blir lite, vi släpper tillbaka Rögle matchen. Sen tycker jag att sista perioden så hittar vi tillbaks lite bättre fokus och ett bättre försvarsspel och klarar av att vinna matchen. Så att, jag tycker ändå vi gör den första och sista är bättre än vad vi gjorde igår. Så det tycker jag. När referenspunkt är just gårdagens match där siffrorna rann iväg något, så var ju dagens match lite mer av det älskade som vi är vana att se på isen, eller vad tycker du? Ja, framförallt första. Jag tycker framförallt första perioden när vi kommer ut hårt och sätter hög press på Rögle och åker mycket skridskor och forechecker. Men även våga spela pucken tycker jag i de avgörande lägen. Men jag tycker inte vi gjorde det riktigt i går. Det var tyvärr lite för stor match för stunden. Vi klarar inte av att spela utifrån de förutsättningarna. Sen får vi in Gabbe och Törna idag och det är klart att det hör ju vårt lag. De har ju varit med vårt lag hela säsongen och de har ju bidragit mycket till att vi har vunnit två serier. Så att det är klart att man hade gärna haft dem. Det är kul att de fick komma och flytta. Nu fick ni i alla fall fira en brons och ta med en till Östergötland. Hur känns det att åka ifrån med en medalj åtminstone? Nej, jag tycker det är jättebra. Det är jätteroligt. Jag tycker att det är klart att siktet var inställt på att spela final och vinna guld. Flera bra lag i slutet här, men jag tycker ändå att vi sa att jag tror att vinna sista matchen på säsongen, det är ändå någonting man kan ta med sig. Nu splittras laget och några försvinner och några blir kvar, men jag tror ändå att när man ser tillbaks på det, man har vunnit två serier och gått till semi och vunnit ett brons, så tycker jag att man ska vara väldigt stolt som spelare i Linköping. Du som tränare lämnar det här uppdraget mot nya mål och nya möjligheter. Hur känns det? Känns det tråkigt att lämna det här gänget som du ändå har coachat med ett bra tag? Ja, det gör det väl. Alltså, det är, som sagt, många var ju med redan i fjol och de har man haft en fantastisk resa med under 2 år, jag tycker. Jag tycker att många av dem har blivit bättre, många har tagit stora steg. Och sen, i år tycker jag att vi har haft ett riktigt, riktigt bra lag, en riktigt bra grupp som har drivit varje dag och kommit till spel och kommit till jobbet och kämpat och slitit. Jag tycker därför det är det vi har vunnit mycket på. Så det är klart att man är alltid lite trist, men samtidigt är det så det fungerar nu. Jag skulle göra det i 2 år och nu är de 2 år slut. Men det har varit fantastiskt roligt, så jag är väldigt tacksam. Vad tar du med dig från den här tiden med LHC 20? Just att det finns mycket, mycket skicklighet och mycket bra spelare i organisationen. Jag tycker att vår juniorverksamhet, om man tittar både på I20 och I18 och framförallt hockeygymnasiet hur det bedrivs, tycker jag håller enorm hög klass, kanske till och med topp i Sverige i den dagliga verksamheten vi bedriver. Sen kan vi såklart bli bättre och trimma ännu mer, men jag tycker det som vi presterar dag ut och dag in håller enormt hög klass och det är därför vi är där vi är. Tack så mycket och grattis. Tack.